Mindre än halvvarvet kvar till mål för ledande fem Baron Max. Längden för utvändigat nummer två Amina Holine. Där bakom i rygg på ledaren finns Didis Aragon. Men när vi kommer in på upploppet här så leder Baron Max. Fem Baron Max har en klar ledning inne på upploppet. Långt ut i banan sputtar nummer sju Ludde Palema. Bakom ledaren utan fritt just nu också nummer tre Didis Aragon. Där finns i andra spår två Amina Holine. Med greppet har nummer fem Baron Max på innespår. Lopp 3, V4, spelets första avdelning. Här gick segern till program nummer 5, Baron Max och Hans Krebas på tiden 1.15,7. På andra plats nummer 3, Didis Aragon, Katrin Fajersson och trea nummer 2, Amina Holine, Conny Lindblad. Ordningsföljden mål 5-3-2. Baron Max är uppfödd av Christer Bodén från Brunflo. Äger jag Hans Krebas tillsammans med Stall Askebring och Son Handelsbolag. Den har kört av Hans Krebas. Vi hälsar Hans hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med sin nummer 5 Baron Max. Yes. Tack så mycket. Du slår in straffsparken i mål. Ja, jo, men det, jo, så får man säga. Men visst, det är alltid lätt på förhand. Men även Zlatan kan missa straff. Så det är inte så enkelt som det ser ut. Men det gick bra. Hur kändes han? Kändes jättefint. Som sagt, andra gången han gick i ledningen. Så då var han två första gången han gick. Han kommer aldrig till ledningen, men han är inte så explosiv från start. Nu fick vi överta och sen körde jag en bra tempo tyckte jag. Så han kändes fin hela vägen. Jag ryckte aldrig någon tusser heller. Så det, han kommer in med mål med mycket krafter kvar. Har någon plan framöver? Ja, han är dålig med poäng nu. Han duger i klass 1, men nu visst han fick lite mer poäng. Men det är mycket svårt på sommaren att komma med inte ens 1000 poäng. Så hoppas vi kan hitta lopp med lite mer prispengar så att vi kan få lite mer poäng. Att vi kan satsa en gång till på klass 1. Men det är med fortfarande fin utveckling. Så han är fortfarande hela tiden, han gör hela tiden fina lopp. Så, det framtiden ser ljus ut för 7-åringen. Och vad bra det går för ditt stall nu? Ja, jag tycker jag gjorde det tack så mycket, men jag tycker på slutet var lite strul, lite stolp ut på vissa hästar och sånt. De har ju bra formen då, ja, det är inte klaffat riktigt i lopp på W75, visst man siktar på W75 och sånt, men då måste det klaffa också 100%, hade inte gjort på slutet, men nej, jag är jättenöjd med min stall, så bara kämpa på och nej, vi kämpar vidare. Grattis! Tack så mycket! Segerdefilering lopp 3, hemma seger nummer 5, Baron Max, tränad och körd av Hans Krebas. Starten har gått i V4:ans första avdelning. Startgalopp var det för ett Ingo Rolls innan bilen släppte till ledningen. 3, Didis Aragon med det utvändiga 5, Baron Max. Sedan följer 2 Amina Holine, 5 Baron Max är fram i andra spår hos ledande 3 Didis Aragon. Är väl antagligen på väg att få överta ledningen här i när vi strax kommer ur den första svängen, så har vi en ny ledare. Den stora favoriten 1.20 står det på totalisatorn för nummer 5 Baron Max. Som då övertar här för Hans Krebas. Tredje platsen har 2 Amina Holine, fjärde platsen 4 Amaroso Blue. Dags för 500 meters passeringen, halvvarvet avverkats på 1.14 blankt. Längre ner som fjärde häst alltså, nummer 4 Amaroso Blue. Som femte har vi 6 Jolly Joker PH. Sedan har vi 7 Ludde Palema. Vi har en stor lucka ner sen till Inco Rolls.
Handlar alltså om V4:ans inledning här. Vi ser den klara favoriten, 5 Baron Max, bestämma farten just nu i ledningen, följd av 3 Diris Aragon. Där invändigt sedan 2 Mina Honline, 4 Amoroso Blue, 6 Joker PH, 7 Ludde Palema, lucka till 1 Ingo Rolls. Upp här då till 1000 meter. Bra fart i alla fall i en 15,3. Ut på slutrundan. 5 Baron Max. Före i ryggen varande 3 Didis Aragon. Sedan 2 Amina Honline när vi har slutrundan kvar. Där bakom sedan 4 Amoroso Blue. Följd av 6 Jolly Joker P och 7 Ludde Palema. Allt jämnt stor lucka till 1 Ingo Rolls. Ska luta på den sista båten långsidan med 5 Baron Max. Alla hästar fortsatt på en linje. Där bakom har vi 3 Diris Aragon. Följd av 2 Amina Homeline. Sedan 4 Amoroso Blue, 6 Jolly Joker P och 7 Ludde Palema. När 4 Amoroso Blue går ut som första stjärnaspår stöter då ut 2 Amina Homeline. Och de är inne i slutsvängen, 5 Baron Max. Före Diris Aragon som finns i rygg på ledaren. Först i andra spår, 2 Amina Honline. Mindre än halvvarv kvar till mål för ledande 5 Baron Max. Längden för utvändigat nummer 2 Amina Honline. Där bakom i rygg på ledaren finns Diris Aragon. Men när vi kommer in på upploppet här så leder Baron Max. 5 Baron Max har en klar ledning inne på upploppet. Långt ut i banan sputtar nummer 7 Ludde Palema. Bakom ledaren utan fritt just nu också nummer 3 Diris Aragon. Där finns i andra spår 2 Amina Honline. Men greppet har nummer 5 Baron Max på innespår.